God morgon, Freja. Läget, Daniel. Freja, Bugaboo behöver din hjälp. Självklart, vad ska jag hjälpa till med? Vi behöver mer bus och rackartyg. Jag förstår, berätta mer. Bugaboo behöver en CMO, det vill säga en Chief Mischief Officer. En chef för rackartyg helt enkelt. Freja, accepterar du uppdraget att hitta de mest nyfikna och busiga barnen? Och förhoppningsvis vår nya chef för rackartyg. Jag fixar det. Vi söker en person som är mellan 3 och 5 år och som bäst skulle beskrivas som ett energiknippe. De måste vara nyfikna och vilja hitta på bus och rackartyg. Den perfekta kandidaten kan liva upp den tråkiga vardagen. Sist men inte minst, de ska gilla att gå på äventyr eftersom de kommer att testa alla våra nya vrålåk här på Bugaboo. Freja, vi behöver att alla busiga barn som gillar rackartyg ansöker till rollen som CMO, Chief Mischief Officer, chef för rackartyg. Meddela mig när du hittat rätt person.